Julia Svan grät av glädje när hon kom i trea i Tjejvasan. Till SVT säger hon att hon har funderat på att lägga av flera gånger och att det här känns som en vinst. Det är väldigt sällan man ser en trea som är så känslomässig och så lycklig. Berätta lite om tankarna när du kommer över mållinjen. Ja, alltså, bara glädjerus. Jag trodde inte att jag skulle ta mig upp på pallen idag. Speciellt i mitten av loppet när jag liksom tappade klungan och fick kämpa jättemycket för att ens hänga med. Så att när jag på något sätt hittade krafterna igen och liksom fick nytt hopp så... Det var häftigt att vara på pallen. När i loppet kände du ändå att du hade någonting att göra där i toppen? Det var nog i Hemus eller i Moraparken så kände jag liksom att jag hade ganska bra tryck kvar i armarna och fler och fler började försvinna runt om mig, så att då blir man ännu mer taggad och känner att man har chansen, så att det var ju ett långt upplopp också, så att man hann bli trött där då. Du har ju haft en ganska motig period bakom dig nu. Hur hittar man liksom kraft att fortsätta och vilja nå hit där du står idag? Ja, alltså jag tror det är människorna runt om mig, alltså familjen och vänner som liksom pushar och säger att nej, men vi vet att du kan och liksom kämpa vidare så kommer det släppa till slut. Och jag tror att det är det som har gjort att jag har fortsatt. Att jag vet att det finns någonting där. Jag kan bara få vara frisk och skadefri och träna bra. Så ja, det var ju ett bra bevis på det idag.